any? We don't. Jag vet inte alltså. Och kvinnor är fast sämst på att köra. Sämst på allting. Det enda kvinnor... Ja, det är ju Cassandra och Mira är samma skit när det gäller att köra grejer. De är helt jävla dumma huvudet. Alltså, det är körförbud på dem rakt upp och ner. Ja. Oh. Fy fan vad... Alltså, enda kvinnor är bra för. Kvinnor har lagat mat. Ja, det är för att... Civiliserade. Det är det för att... Vad fan är detta för någonting? Du rör inte den. Vad fan gör du? Du är en jävla idiot. Jag vet. Alltså. Han sitter och skiter på din blick. Ser du? Vad skrattar du åt, Carl? Bilden, eller? Jag kastar ut den alltså. Varför kör du den? Nej, det är min sista, jag tänker inte kasta. Jag har en rullstol på mig, kasta ut den. Jag kastar ut min dator till dark web. Nej, gör för fan inte det. Okej. Kastar rullstolen på då, skinkan? Va? Kasta den då? Jag kastar ut rullstolen här genom fönstret. Ja, gör det. Oh, där, oh, jävlar! Helvete! Vad i helvete? Fan, har vi en till rullstol? Nej. Fattat. Förstått då? Vad ska jag säga? Förstått? Har du förstått då? Då har vi gång strömmen! Jag får ta skiter. Ja. Stäng av på hjärtat! Vad är det stavfel på västen? Vad... Kvinnstad. Ja, så och så och där har du. Så hur gick det, tyckte ni? Va? Hur gick det, tyckte ni? Jävla luffare. 3 2 1 kör. Öppna. Wow! Alltså... Men vad fan? Ja, men... Vänta! Fan, nu må... Men fan! Wow! Det är definitivt inte kan tala om för det. Ja, alla hör hojan. Jag bara, vänta, jag...
You suck! Åh! Men... Åh, för jag... Springer vi en rund ring runt om nu? Ja. Dansa! Dansa nu! Ja, men spring då! Vad fan händer? Kom igen, tryck med visa dina skills! Dansa för fan henne! Aj! Dansa! Det är över, det är över. Lägg dig, lägg dig. Lägg dig. Mattias, lägg dig. Mattias! Lägg dig på magen. Kattpensionat, Flink! Ja, men vi tar det sen, Mattias! Vi tar kattpensionatet sen! Ja, men jag... Sikta! Sikta på honom! Vad gör han? Vad gör han? Vad gör han? Sikta på honom! Ringer! Vad gör ni? Ja. Men det var inte jag! Gå in nu med dig! Det var inte jag! Nej, jag hör dig för fan! Det var inte jag, Bräs! Gå in nu med dig för helvete! Hela råttsnoppar, hela bunten som bara springer runt och packar en anfall! AJ! Gå in där, vanskubben! Ja, vi kommer att hämta dig direkt. Mattias? Ja, Mattias har landat från Göteborg. Va? Vi sticker! Jag vill man. Helvete! Åh! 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 Fan, skrik! Alltså, vad fan är det? Mamma! Vad fan? Ja, men jag pratar med grabbar och då säger du fett djur! Vad skriker du på? Jag ber er och dyk och titta vad som är under oss! Flink hoppar du? Nope! Wow! Vad helvete! Alltså... Kolla vad som alltså, ligger här! Dyk inte när jag kollar, jag lovar. Festa. Ja. Så kul är festa. Älskar klubba liksom. Ja, för det är riktigt nice. Alltså, det var länge sedan jag var på klubb. Ja. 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 Vad fan gör du då, Kai? Ni jävla gubbe. Ja, jag vet. Fan, hur kan man röra dig? Jävlar, titta på andra sidan vägen.